Visste du att 9 av 10 av styrelseledamöterna i techbolagen idag är män? Och att det bara är 20% av de som är verksamma i IT-branschen som är kvinnor? Den digitala världen kryllar av möjligheter, men det här är också en ganska sorglig verklighet. En verklighet som vi vill förändra. Och det var därför vi skapade Currentvue by Consid, en mötesplats för kvinnor i vår bransch. Vi tror på den enorma kraften i att mötas. Både digitalt men också via olika sammankomster över hela landet. Genom att dela kunskap, perspektiv och erfarenheter så stärker vi varandras roller, banar väg för varandra och bygger den framtidsbild som vi tror på. Precis så är det. Och inom ramarna för Currentvue så vill vi lyfta inspirerande kvinnor inom techvärlden. Därför så är vi extra stolta över det här samarbetet med Threaming Talk, inom vilket vi kommer låta er träffa 6 sjukt inspirerande kvinnor som egentligen har byggt hela sin karriär på det som är grunden i Consids verksamhet, att ta vara på den digitala världens möjligheter. Ja, och dessa 6 kvinnor är Josefin Langgård. Hon är grundare av den digitala sjukvårdsappen Kry. Vi har Frida Boysen, digital chef på Bonnier. Vi har Tuva Palm. Hon är CTO på Nordnet Bank. Ni kommer få lyssna på Petra Charlotte Arrenäs. Hon är vår kollega och en nyckelspelare när det kommer till Consids affärsområde Mobility. Vi har Elina Berglund. Hon har grundat världens första digitala preventivmedelsapp, Natural Cycles. Och Charlotta Reman. Hon är chef för Telias företagsaffärer. Vi tror att det är förebilder som de här kvinnorna som kommer få vara med och öppna bolagsstyrelsernas ögon och se till att techvärlden jämnas ut när det gäller den här extremt skeva könsfördelningen. Vill du vara med på den resan? I så fall så tycker jag verkligen att du ska kolla in den här serien, för de här kvinnorna är någonting alldeles extra.